Vänta, det var något viktigt idag. Skulle jag till doktorn? Nej. Måste jag gå till polisen? Nej, inte det heller. Ah, nu minns jag. Det är min sista dag på dagis. Woohoo! Sen kommer jag börja i skolan, i den riktiga skolan, på lågstadiet. Woo! Men Julian, vad gör du? Ja, vad bra att du redan är uppe. Jag var precis på väg för att väcka dig. Nix, det behövs inte. Jag är redan uppe. Woo! Sista dagen på dagis! Men jag trodde att du skulle vara ledsen att sluta på förskolan. Du som gillar det så mycket. Nej, jag har inte tid att vara ledsen. Jag kan knappt börja med att få börja i en riktig skola. Nu måste jag packa. Okej, hej då. Men, ska du inte ha någon frukost först? Nej, jag tror vi får mat där. Hej då, vi ses sen. Okej. Oj, jag som hade väntat mig att det skulle bli jättejobbigt för Julian att lämna dagis. Han som älskar att gå dit. Julian, ha så kul på din sista dag. Snart så ska jag få börja gå på dagis istället. Ja. Tur att jag börjar i skolan då. Hallå allihopa! Men, var är alla? Fa, säg inte att ingen kommer bara för att det är sista dagen. På riktigt. Inte ens Kevin är här. Han är ju alltid i gympasalen och håller på. Hallå? Åh, här är ju alla. Vilken tur. Men, varför sitter alla i bollhavet och varför är alla så tysta för? Hej Bridget, vad är det som händer? Har jag missat någonting eller? Åh, hej Julian. Nej, alla är bara väldigt tysta, ja. Jag vet inte vad det är med dem. Det finns massa godsaker här, det är bara att hugga in. Woho, donuts! Yes! Hörrni, vad är det mer? Jag vill inte sluta på dagis. Inte jag heller. Jag vill inte alls börja på lågstadiet. Jag vet. Jag vill stanna kvar här. Jag har ingen lust att träffa nya kompisar. Jag vill bara vara kvar här med er allihopa. Va? Vad snackar ni om? Sluta! Det kommer bli helt grymt att börja på lågstadiet ju. Kom igen nu, sluta sura. Julian, du fattar ju ingenting. Det kommer inte alls vara lika kul. Nya barn som inte vi känner. Inte samma fröken. Okej allihopa. Vad ska vi hitta på idag då eftersom det är sista dagen? Kom och sätt er nu i en ring här så länge. Da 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 da. Vad håller ni på med? Varför pratar ni bebisspråk för? Nej, är det för att ni inte vill börja i skolan eller? Men unga, kom igen nu. Ni är stora nu. Ni ska börja i skolan. Tycker ni inte att det ska bli spännande? Vad är det mer? Alla måste börja i skolan. Ja, jag kan inte prata. Oj, jag har kissat i byxorna. Va? Har du kissat på dig på riktigt? Nej, lägg av. Jag vill bara att fröken ska tro att vi inte är redo att sluta på dagis, fattar du väl? Vi klarar oss inte utan fröken. Men alltså, kan ni sluta nu? Bridget, ge mig en minut så ska jag snacka med dem. Okej, Julian, visst. Jag går in på mitt rum så länge. Hörrni, skärp er. Sluta låtsas att ni är småbarn. Vill ni på riktigt inte börja i skolan eller vadå? Kom igen, det kommer bli jättekul. Men Julian, du vet ju inte ens vad du snackar om. Vi kommer ju sakna allt härifrån. Tänk på alla minnen som vi har. Ja, tänk på hur mycket kul vi har haft här tillsammans. Och nu ska allting bara ta slut. Det går inte. Det får inte hända. Men vadå? Minnena försvinner ju inte. Och vi kommer att fortsätta ha kul när vi börjar i skolan. Det är bara en ny plats. Julian, kommer du ihåg när du gjorde stopp i toan? Det var jätteroligt ju. Va? Kanske för dig, inte för mig. Jag fick ju jättemycket skäll. Och kommer du ihåg när du skulle lära dig akrobatik? Ja, det var ju rätt häftigt. Men vadå? Det finns ännu större gympasal i skolan ju. Vi kommer kunna göra ännu mer roliga grejer där. Oroa dig inte. Julian, kommer du ihåg min första dag när jag blev kär i dig? Hahaha! Kom igen, jag vet att vi har mycket minnen härifrån, men vi kommer ju få nya minnen. Hallå, har ni glömt bort mig eller? Mia, är det du? Åh, Julian!
Mia, gud vad glad jag blir. Vad gör du här? Igår var min sista dag på dagis, så jag kom för att hälsa på er idag. Mia, är det du? Åh gud, vad kul att se dig. Åh, Sara, gud vad jag har saknat dig. Hörrni, gissa vad? Jag ska börja skolan här i Playmobil City. Så vi kommer att träffas varje dag. Åh, är det sant? Gud vad kul! Åh, nu kommer jag ihåg en massa roliga grejer vi gjorde här innan du flyttade. Jag kommer nog sakna dagis ändå. Men vi kommer ju börja samma skola ju. Ja, men ändå. Kommer du ihåg när vi var på Squishy Michiland eller när vi åkte till det där äventyrsbadet? Vi har så himla mycket minnen härifrån alltså. Glöm vad jag sa om skolan. Nu vill jag bara stanna kvar här på dagis. Det kommer aldrig bli samma sak igen. Stora Julian, vad gör du här? Oroa er inte. Jag kommer inte för att bråka. Jag hörde att det är den sista dag på dagis idag, så jag ville bara titta förbi, hänga lite, ni vet. Nu ser jag fram emot att börja på lågstadiet istället. Vi kommer bli stora nu. Mäh, ni sa att ni inte ville sluta på dagis ju. Jo, men du sa ju att det kommer bli kul att börja i skolan. Att vi kommer att kunna ha ännu roligare när vi börjar där. Men nej, jag vill inte längre. Jag vill inte bli stor. Jag vill bara stanna kvar här. Men Julian, hur är det fatt? Jag tror att du såg fram emot att börja i skolan. Nej, nej. Jag tänker stanna här för alltid. Jag vägrar börja i skolan. Aldrig i livet. Vi stannar här allihopa. Julian, det kommer bli bra. Vi kommer ju få massa nya kompisar i skolan. Ja, vi kommer ju vara där allihopa tillsammans. Ja, jag för sig, men... Nej, jag vill ändå inte. Jag vill vara kvar här. Bridget, snälla, tvinga mig inte. Jag vill inte. Jag vill verkligen inte. Julian, det är normalt att vara nervös. Men det kommer ju att bli bra. Och du kommer ju gå i skolan tillsammans med Mia, och det vill du väl. Och alla dina gamla kompisar. Ni kommer ha jättekul. Tror du verkligen det, Bridget? Tror jag kommer klara mig? Men det är klart att du kommer klara dig. Om inte annat så kan du få skäll av dina nya lärare istället för mig. Nej då, jag skojar bara. Men oroa dig inte, Julian. Det kommer gå jättebra. Jag lovar. Okej, om du säger det så. Och om Mia går där också så kommer det nog bli okej. Woo! Kom igen allihopa så leker vi en sista gång. Åh, de här barnen. Jag kommer verkligen sakna de här ungarna. Sista dagen på dagis. Sen kommer vi börja skolan och där kommer jag kunna ställa till med nytt bus. Woohoo!